Szólam panu, szólam. Jag har inte den ammunitionen. Nej, jag får inte lösa den. Man frågar sig varför de här jävla hundarna, om man ska kalla dem för, går runt med... Sticket. No. Jävla. Och jag hör ju. Den versus. Mer handling på den än vad det är på den. Så. Så jävla fult de har döpt om dem på spelet. Istället för AK så ser jag AL. Burden istället. Sedan. Men om vi gör så här då. Ta den. Jag behöver verkligen en sådan. När man craftar vet du, man måste ha... materialet på sig, eller räcker du ha det i stashen? Jag tror det räcker att ha det i stashen.
Var det en bunker? Rätta handgranater kanske ska använda dem. Kanske. Ja, vad jobbar de med? Få så jävla mycket. Silence. Inte det jag skulle trycka på. Hon har 80. Ugla. Vad fan är det att skjuta på? Han bara dö.
Åh, oh, din jävla stor hund där. Fan, vad blir det? Oh, han drog mig till 5 HP. Vad fan var det som så mycket lättare med bara?
Jag använder bara min companion till att fucking plocka upp oss. Plocka upp. Ja, fan. Som extreme inventory space. Ja. Det kan finnas fyra av... Ah, okej. Wooden Steen, okej. Vet du hur man får sin companion till typ hoppa och sånt skit? För man ska ju ha ett sista uppdrag där man ska ju hoppa eller fan det. Jag lägger av oss. Jävlar, jag fan. Jaha, ja, du menar det. Du måste gå in på dina emotes och lägga in dem. Jaha. Fan vad han har utsatt vägen. Nu är han borta igen. Var fan är du nu då? Smyger dem utan honom. Ah, jo, den var bara långt. Ja, så är den fucking bas mitt och allting. Helt fuck me. No, jag vill inte. Låt mig vara. Sagen en stund tills det lugnat ner sig.
Har det lugnat ner sig nu då? Jag måste nu ju för fan nästan vara två för att tömma flygplansbasen. Nej. Nu tar man det då. Jag har 5-6 sådana stora jävla robotar och sen är allt småttiga. Right. Jag har ju fixat nu så jag har hacking så jag kan få robotarna att slåss mot det. Nice. Det är rätt nice alltså. Jo det. Kan jag tänka mig. Oh, fan är det här? Det är en jävla lamp. Nej, det här har jag inte sett yet. Ah, fuck off. Evo. Jag gillar hur dålig övergång de har i detta spel, för det går verkligen från att säga någonting, säga ingenting. No power. You got to find the power. När du kommer upp då är det fan fight överallt.
Andreas Sjögren. Jag har låst in mig i elcentralen. De där jävlarna har något på gång. Jag såg en av de små spindelsakerna sätta sig på en generator och lamporna började blinka. Jag kikade på nätloggen och det ser ut som att de försöker rikta om strömmen. Jag vet inte hur länge jag kan fortsätta. Jävlar. Om jag dör så berätta för Anita att jag älskar henne. Ej, vad fan, tar man 50 kaliber sniper. Och en Carl Gustav. Fast travel not available, bara för att jag har så mycket skit på mig. Fast jag inte kaliber och snipen behöver, jag finns inte. Jag fick ju en bang. Ja, det är många. Trash up. Nu ska ni ha 4 kilo. Rifles sen.
I och för sig. Kan jag deploya han istället så slipper jag gå bära på allt detta. De två kan vi ta sönder. Vad är ja, fan plockar jag på mig armut 50 kaliber. I och för sig den ammunitionen kan vi recycla också. Alla möller på sidorna kan vi ta bort.
Fyra, ja det är Magnum menar jag. Eller att jag hackar en sån här flygande jävla grej. De åker runt och slåss med allt, jag bara får massa XP. Nice. Man kan inte lägga av sig crafting items. Jag kan inte göra det. I där du scramblar saker, där kan jag ta in. Jamie. Ja, jobbig. Jobbig snöring. Strykskan han. Fy fan, nu måste han ha 10 kilo detta.
All right.